Ja, vi säger hej alla upp som hoppa och välkomna till detta webbinar, även ner till er som är nytillkomna. Vi ber er gärna stänga av era kameror och stänga av era mikrofoner, tack. Så slipper vi få eko i rundgång, helt enkelt. Bra. Då ska jag säga varmt välkomna till allihopa och till detta webbinar som vi ska prata lite närmare då om våra digitala utbildningar och våra e-commerce-utbildningar. Schemat för dagen eller för lunchen eller hur vi nu ska beskriva är egentligen en genomgång då. Jag kommer att prata ungefär någonstans mellan en, vad kan det vara, 20-30 minuter kanske ungefär. Jag ska gissa på mer 20 än 30. Sen efter det så har vi tid för frågor och funderingar. Ni kan ställa frågor under webbinariets gång. Har jag möjligheten att plocka upp dem. Och ni som är nytillkomna då, glöm inte att stänga av era mikrofoner. Det är jätteviktigt för att annars så hör alla inte mig utan då hör de er istället helt enkelt. Så vänligen stäng av era mikrofoner. Ni som inte gjort det. Ni kan ställa frågor under min presentation. Har jag möjlighet att se dem på en gång, då plockar jag upp dem och så kan jag svara på dem direkt. Annars så kommer jag besvara alla frågor i slutet av mötet också då. Och ni har chatten genom den lilla chattikonen där då, knappen som ni trycker på, så ser ni chatthistoriken under mötets gång där helt enkelt. Toppen! Vi ska prata, som sagt, precis som jag sa, om våra digitala utbildningar och vi ska även då prata om våra e-commerce-utbildningar. Och reda ut lite då vad som är skillnaden mellan utbildningarna, vad som är likhet mellan utbildningarna och vad någonstans för yrkesroll och vad det är man kommer jobba med. Förhoppningsvis, eller troligtvis ska jag säga kanske, så kommer ni vara klokare och då kunna mer fundera och välja vilken som är er första prioritet på utbildning. Ja, om precis. Det nu är så att du ni har sökt fler. Exakt. Som sagt, jag vill påminna alla om att stänga av sina mikrofoner. Annars så hörs ni och inte jag helt enkelt. Ni har säkert trevliga röster ni med, men i det här mötet så är det framförallt jag som får höras helt enkelt. Ja, lite kort om utbildningarna till att börja med. Bara sådär övergripande. Det är 4 stycken utbildningar vi ska prata om. Det är Digital Marketing Specialist, det är Digital Analytics Specialist, det är E-commerce Manager och det är E-commerce Logistiker. Och alla utbildningarna är avgiftsfria. De är också alla CSN-berättigade i det fallet. Alla 4 utbildningarna är 80 veckor lång, alltså 2 år i det här fallet. Och alla utbildningarna innehåller då 2 stycken praktikperioder. Eller som man då inom yrkeshögskolan säger, lärande i arbete eller LIA. Och på alla utbildningar då så sker det en praktik år 1. Och det sker också en praktik år 2. Då. Och LIA, lärande i arbete, är ju en väldigt, väldigt viktig del av utbildningen. Det är den delen av utbildningen där ni får en kontakt med branschen. Ni får ett nätverk där ni också får möjligheten då att praktisera era kunskaper som vi har lärt oss i skolan helt enkelt. Upplägget är så här att jag tänkte att jag skulle fördjupa mig genom digitala utbildningarna först. Och sen så ska vi fördjupa oss i e-commerce-utbildningarna då, med andra ord. Och sen så har vi tid för frågor och funderingar. Så, vad är skillnaden då mellan Digital Analytics och Digital Marketing Specialist? Ja, vi kan säga så här. Det finns ju en likhet mellan utbildningarna till att börja med. Och det är att båda är specialistutbildningar. Det betyder att båda utbildningarna är djupt inriktade på en yrkesroll. Eller på inom ett yrkesområde ska jag faktiskt säga. Jag vill påminna alla som inte har stängt av sina mikrofoner att helst stänga av sina mikrofoner. Så blir det lättare för alla andra att höra vad jag säger och inte er. Men vad är skillnaden då mellan Digital Analytics och Digital Marketing? Ja, som jag sa, likheten är att båda är specialistutbildningar. Sen så skiljer sig då inriktningarna. Båda är ju digitala.
Och då kommer vi egentligen ner till det ordet då, marketing, marknadsföring, respektive analytics. Det här är ju den avgörande skillnaden då, att en digital marketing specialist jobbar ju med marknadsföring i digitala medier. Och vad innebär då marknadsföring i digitala medier? Det innebär ju allt ifrån att faktiskt då kunna hantera de system, verktyg, plattformar, mediekanaler som finns i det digitala landskapet. Allt ifrån sökmotorer till webbplatser, till online video, till banners, till sociala medier och allt vad det nu skulle kunna tänkas vara i det fallet. Och det innebär att tekniskt och kunna praktiskt kunna handha plattformarna och mediekanalerna. Det innebär ju också en viss kreativitet som marknadsföring ändå innehåller. Man måste ju ändå nå igenom bruset på det stället. Så att yrkesrollen och utbildningen är en kombination mellan teknisk och kreativitet. För det är två delar som också branschen inom just digital marketing trycker väldigt hårt på. Att det ska vara en kreativ person, men också med ett intresse och förståelse för det digitala och för den tekniska delen. Och det är precis det som digital marketing då inriktar sig på. Till skillnad kanske mot andra utbildningar inom området, så är det just det som jag säger, det här är en specialistutbildning. Det betyder att den ska täcka både den praktiska och den strategiska delen av yrkesrollen. Och det är precis de två delarna som man behöver då för en specialist. Samma gäller egentligen för digital analytics specialist. Men digital analytics specialist, det är en yrkesroll som kommer in efter marknadsföraren, kan vi väl säga, i kedjan. Och vad är då en digital analytics? Vad är en digital analytiker för någonting då? Ja, idag så är ju alla företag och organisationer intresserade av att samla in insikter om alla delar av verksamheten. Man vill ju veta hur försäljningen går, man vill veta hur marknadsföringen går, man vill veta hur kundservice arbetar, hur de presterar. Någonstans alla olika delar av sin verksamhet kommer man ju vilja samla in insikter ifrån. Och alla de här insikterna man samlar in är ju form av data. Och då är det ju också så här att i de digitala kanalerna så har vi en excellent möjlighet att kunna samla in data och kunna kartlägga beteenden. Och de här då digitala beteenden, den här beteendespåningen eller hur man ska säga då, som man kan göra i digitala kanaler, har öppnat de senaste 10 åren helt nya möjligheter för vad företag kan göra. Så det här är en progression, det startade någon gång i slutet av 2000-talet. Och har utvecklats enormt under 2010-talet då. Och nu är ju den här utbildningen då är tanken att den ska ta digital analys och dataanalys in i 2020-talet i det fallet då. Och det är precis så vi har utformat. Så en digital analytics jobbar med att kunna samla in datan från digitala medier. Med andra ord, samla in hur vi beter oss i digitala kanaler. När man har samlat in datan så analyserar man, tittar på vad är det som är bra, vad är det som är dåligt, vad behöver vi göra. Man tar fram hypoteser om vad man behöver förbättra eller vad som är bra, vad vi kan förstärka till exempelvis. Och sen så är det också då att optimera den här kundresan för att kunden och besökaren och beteendet ska bli så friktionsfritt som möjligt. Med andra ord att vi som företag eller ni som företag eller vad kan det vara ska kunna leverera en bra upplevelse till era besökare i digitala kanaler. Och det här är precis det som Digital Analytics då är inriktat sig på. Det finns likheter mellan Digital Marketing och Digital Analytics i vilken typ av person det är. Man vill att det ska vara tekniska personer, personer som är intresserade av digitala medier. Man behöver inte vara teknisk, man måste vara intresserad av teknik. Det är viktigt. För det. Man behöver inte vara teknisk på någon av de två utbildningarna, men man måste vara intresserad av tekniken. Man måste gilla det digitala, de digitala medierna. Och i digital analytics så måste man också tycka att psykologi, beteendepsykologi är intressant. Man måste tycka att det är intressant att rota i datan och faktiskt se vilken av den här informationen är ett affärsvärde. För det är precis det som utbildningen egentligen ska slutleda till. Vad av beteende digitala kanaler hjälper oss som företag, som organisation, att kunna leverera en bättre affär, att kunna leverera en bättre upplevelse till användaren, etc. Så det är det den digitala analytiken gör. Det är en nyckelperson i företaget och kommer vara en enorm nyckelperson framåt. Särskilt nu med tanke på vad som händer utifrån
pandemin och corona, så ser vi att hela branschen, alla företag, alla medier, alla typer av näringsliv egentligen flyttas in i det digitala ännu mer och mer och mer. Och ju mer vi flyttas in i det digitala, ju större behov kommer det finnas av en analytiker som kan jobba med att analysera och optimera beteendet i digitala kanaler. Och även en marknadsförare som kan klara av att nå igenom bruset och nå rätt person vid rätt tillfälle i rätt mediekanal med rätt budskap etc. Så digital marketing och digital analytics är djupt integrerade i varandra. Det är två olika yrkesroller, två arbetsroller. Och då är frågan, är man den kreativa personen som gillar marknadsföring, som gillar att komma på idéer men som tycker om teknik och digitala medier, ja men då är det kanske digital marketing. Om man gillar psykologi, beteende, fundera, rota i saker och prata om affärsvärde och få ut insikter i organisationen, jobba med optimering, konvertering och sådana saker, då är det definitivt digital analytics som man ska då föreläsa, plugga helt enkelt. Lite kort om utbildningarna. Tittar vi då arbetsområden, vad jobbar man som digital analytics, precis som jag sa, man kommer jobba självklart med digital analys. Och då kan man jobba med mer affärsriktade delarna av analysarbetet. Men man kan också tycka att tekniken är roligare. Och då kommer man jobba med den tekniska analysen och implementering mycket, mycket, mycket mer i det fallet. Det finns olika roller. Sen har vi konvertering och konverteringsoptimering då, som en helt egen yrkesroll inom digital analys. Så konvertering och CRO-specialist och sådana saker är också en potentiell yrkesroll då. Sen är det ju så att all den här datan, alla de här insikterna ska ju nå ut i organisationen. Någon måste ju få veta vad som är bra eller dåligt. Och då jobbar man mycket med datavisualisering, att man visualiserar det grafiskt helt enkelt. Och här växer det fram en helt ny yrkesroll av personer som bara jobbar med datavisualisering. Som bara jobbar med att få ut insikter i organisationer i ett grafiskt och ett visuellt, en visuell produktion helt enkelt. Och i utbildningen så pratar vi väldigt mycket om statistik och om så kallad prediktiv analys. Med andra ord, att man förutspår hur det kommer att se ut i framtiden till exempel utifrån data och sådana saker. Det kan vara intressant att veta vilka typer av verktyg och plattformar man kommer att röra sig i. Och det är allt från Google Analytics, Firebase Analytics, Adobe Analytics, det kan Google Tag Manager. Det kan vara Data Studio, Clipfolio, Tableau, sådana typer av verktyg. Det kan vara konverteringsoptimeringsverktyg som Hotjar och Google Optimize. Självklart webbpubliceringssystem i alla möjliga olika typer av former. Men självklart andra digitala medier och kanaler då. Tittar vi på digital marketing specialist, vad kommer man att titta på för arbetsområden här? Jag vill prata om sökmotorer, sökmotoroptimering. Alla typer av digital annonsering, vare sig den digitala annonseringen sker i en sökmotor eller i ett socialt medie, eller på YouTube, eller som en banner, eller digitala annonser utomhus, eller vad det nu kan tänkas vara i det fallet då. Självklart sociala medier och innehållsmarknadsföring, det som kallas för content marketing. Influencer och influencer marketing, som är en form av marknadsföring som har växt fram väldigt mycket de senaste åren. Medieplanering och kampanjhantering inom digital media, men även inom analog media för den delen. Online video och det som mer och mer växer fram, datadriven annonsering och datadriven marknadsföring då, som är en stor del av utbildningen också. Verktyg och plattformar här, ja det är väldigt mycket Facebook och det är väldigt mycket Google, för att de är två enorma aktörer inom det här området såklart, inom digitala medier. Men även andra, alla typer av sociala medier såklart. Olika typer av marknadsföringsplattformar och sådana saker som Adform och HubSpot etc. såklart. Och även här en hel del webbplatser, en hel del webbpubliceringssystem och sådana saker för att nå ut. Då ska vi se. Har vi fått en fråga här. I och med att utbildningen digital analytics och digital marketing är digitala, kan man söka vilken stad som helst? Ja, det är en jättebra fråga. Digital analytics specialist har vi i Malmö. Vi har den i Göteborg och vi har den i Stockholm. Det betyder att där går den ju att söka alla tre städer. Nu är det ju så att ansökan är stängd. Så kan ni i dagsläget inte söka någon annan utbildning för tillfället. De ni har sökt har ni ju sökt i och med att ansökan är stängd. Digital marketing specialist, den har vi i Stockholm och i Göteborg. Vi har inte den i Malmö. Så Malmö är den enda som har digital analytics specialist bara. Och i Göteborg och Stockholm har vi båda de här två utbildningarna.
Men har man sökt, då måste man söka respektive stad. Det räcker inte med att man har sökt Stockholm för att kvalificera sig även till Göteborg och Malmö till exempel. För det är separata ansökningar. Yes, vi hoppar vidare till e-commerce-utbildningarna då. Och då ska vi prata om e-commerce manager och e-commerce logistiker. Och vad är skillnaden i det här fallet då? Och då kan man se att e-commerce manager här är en utbildning som står ut. Om vi tittar på de här fyra utbildningarna som vi pratar om idag. Så e-commerce manager är en utbildning som står ut. Och den står ut på det sättet att det är en generalistutbildning. Och vad menar jag då och vi med en generalistutbildning? Det innebär att man lär sig lite och mycket. Det innebär att utbildningen inte är en specialistroll i det fallet. Yrkesrollen, det man sen kommer att jobba med när man går ut ur utbildningen, är en specialistroll. Men en e-commerce manager är en person som kan lite och mycket. Ni är en produktägare inom olika saker inom e-handel. Självklart inte produktägare för allt inom e-handel. Och det innebär att man kan hamna inom marknadsföring. Man kan hamna inom försäljning. Man kan hamna inom ekonomi. Man kan hamna inom affärsutveckling. Eller vad du kan tänka sig för någonting inom e-handel. Så e-commerce manager är tanken att den presenterar egentligen alla olika delar av e-handel och e-handelsbranschen och de delarna. Och utifrån det så kan man då på LIA-perioderna men även då examensarbete som en del av alla våra yrkeshögskoleutbildningar kan man välja att inrikta sig på det som man själv tycker är spännande då. Så man lär sig lite mellan om alla olika delar av e-handelsbranschen. Och sen så kan man själv invigliga sig och inrikta sig då både efter utbildningen men även då på praktikperioderna på utbildningen på det som man vill då fördjupa sig inom. E-commerce manager innehåller också till exempel en kurs i e-handelslogistik. Så logistik är en del av e-commerce manager. Men här såg då IOM för ett par år sedan att det här kommer bli en helt egen yrkesroll. Så e-commerce logistiker är född ur vår e-commerce manager-utbildning. För jag har sett tillsammans med branschen och gjort spaningen att det här är en specialistroll. Det kommer vara en person som jobbar enkom med logistikdelen av e-handeln. Och hur kommer det sig att man kan bryta ut och göra den då? Ja, för att logistikdelen av e-handel är en så avgörande del för att affären ska funka. Med andra ord, om ni beställer en produkt och produkten inte levereras till er i tid eller inte levereras alls eller levereras fel produkt eller levereras på fel sätt, då blir det väldigt avhängande om ni kommer att handla på den e-handeln i framtiden. Så här har vi då brytit ut en del av e-commerce manager och gjort en egen utbildning. Så e-commerce logistiker är en specialistutbildning. Den inriktar sig på logistikdelen inom e-handel. Och vad innebär då logistikdelen? Den innebär flera olika delar. För det första är det ju så att en e-handel får ju produkter från en leverantör eller en producent. Ofta så säljer man ju fler produkter och då har man ju fler leverantörer och fler producenter. Så det är ju en del av logistikkedjan att vi som e-handel, eller inte vi, men att ett e-handelsföretag måste ju kunna flytta produkten från tillverkaren till sitt eget lager för att sen kunna sälja produkten på ett annat sätt. Och det är en del av logistikkedjan. En annan del av logistikkedjan är ju att inneha produkten. Att ha den i lager till exempel. Och hur man planerar sina lager, var man har lagret och respektive någonstans. Och den tredje delen är ju när varan sen ska ut till kund. Med andra ord, själva leveransen, slutleveransen. Och sen finns det faktiskt ännu en del av logistikkedjan. Och det har att göra med att kunder ofta returnerar produkter såklart. Och det är också en del av logistikkedjan. För det betyder ju att det här är en produkt som ska tillbaka till lagret. Som sen ska lagerföras. Som ska ut kanske till någon kund i framtiden som köper i det fallet. Så båda utbildningarna är affärsutveckling inom e-handel kan vi säga. Om vi ska förklara utbildningarna. Båda utbildningarna är affärsutvecklare inom e-handel. Där e-commerce manager är en affärsutvecklare inom marknad, försäljning, ekonomi inom e-handel. Inom marknad, försäljning och ekonomiskt nisimätta e-handel
jobbar framförallt en e-commerce manager med affärsutveckling. Att affärsutveckla de områdena. En e-commerce logistiker är en affärsutvecklare av e-handelslogistiken. Och det kan innebära inköp, det kan innebära slutleverans, det kan innebära lager. Det kan innebära tekniska system för logistik eller vad man nu skulle kunna tänkas vara för något liknande. Så även inom specialistutbildningarna så finns det ju självklart ett stort spektra att jobba med. Men för att förklara, vad är skillnaden? Ja, den ena är en affärsutvecklare mot marknad och mot försäljning och mot ekonomi helt enkelt. Och inom e-handel. Och den andra är en affärsutvecklare inom logistikkedjan i det fallet. Då. Och lite mer nedslag då, för att ni även här då ska kunna få lite tydligare. Ska vi bara se här att allt fanns med. Presentationen är det. För att ni ska förstå vad man kan jobba med. Så tittar vi på e-commerce logistiker så är det självklart. Det är ju samma både för e-commerce manager och e-commerce logistiker. Man kommer jobba inom e-handel. Och då måste vi också förstå så här, vad är e-handel för någonting? Ja, idag är ju egentligen nästan all typ av handel e-handel på ett eller annat sätt. För att även om jag går till Åhléns eller Lindex eller H&M eller Kappahl eller vad det nu går för till affär i det här fallet då, så har ju de oftast en e-handel också. Så att många av de stora e-handelsaktörerna har ju fysiska butiker också. Men även rena e-handlare som kommer från e-handel öppnar ju affärer. Och det kommer vi se en jättestor förändring här framåt i framtiden. Där i princip allt kommer att bli e-handel på ett eller annat sätt. Gränsen för vad e-handel kommer förflyttas mycket längre. Och en av anledningarna till att det här går mycket snabbare, troligtvis, än vad vi kanske trodde för ett år sedan eller två år sedan, är just det som vi genomgår nu, coronapandemin. Att människors beteende kommer troligtvis i framtiden att förändras väldigt, väldigt, väldigt fort. Och ha ett helt annat köpsätt än vad vi kanske hade innan det här hände helt enkelt. Men e-commerce logistiker är självklart e-handel. Som jag sa, man kan gå till retail-delen som H&M eller Lindex och allt man ska kunna täckas vara. De har en stor del av e-handeln. De har också en väldigt stor logistik eftersom de både har fysiska butiker och e-handel i det fallet. Men självklart alla rena e-handlare också då. Tittar vi på en e-handlare så kan man jobba på en inköpsavdelning på en e-handel till exempelvis. Man jobbar med det som kallas för en supply chain eller supply chain management. Alltså med andra ord att koordinera hur inköp och sådana saker sker i det fallet. Man kan ju också inte jobba på en e-handel utan man kan ju också jobba på ett logistikpartner. Alltså alla typer av företag som faktiskt levererar paket på ett eller annat sätt. Och det kan vara alltid från Postnord, DHL, Bäst Transport. Det kan vara de här last mile-företagen som Airme och Budbee och Urbit och så vidare. Det kan vara på olika typer av tredjepartslogistikföretag. Alltså företag som tillhandahåller lager och olika typer av lösningar, digitala lösningar till e-handelsföretag till exempelvis då. Men det kan också vara på rena techföretag. Till exempel som Unifound. Den här appen, mina paketappen känner ni säkert för de flesta till. Då, som Unifound står bakom till exempel. Det kan vara Bitlog och det kan vara andra typer av system då, som används inom logistikkedjan också i det fallet. Så e-commerce logistiker har många olika val att gå på. Även fast det är en specialistutbildning inom e-handelslogistik då. Verktyg, plattformar som man som e-commerce logistiker kommer att beröra. Ja, man kommer självklart beröra e-handelsplattform och e-handelssystem, alltså själva e-handelssajten om man säger så. Affärssystem, logistiksystem, lagersystem, inköpssystem och mycket system inom analys och beräkning. För det är en stor del av vad det en e-commerce logistiker faktiskt gör. Att beräkna affären och optimera affären i det fallet. Sen så har vi e-commerce manager. Jag får gärna be er alla att stänga av era fortfarande. Får stänga av era mikrofoner. Så vi slipper annat störande ljud. Tack. E-commerce manager. Vad tittar vi för arbetsområden här? Ja, vi är självklart till affärsutveckling, projektledning i det fallet. Och affärsutveckling, projektledning inom, ja det kan vara inom försäljning.
Det kan vara inom marknadsföring. Det kan vara inom merchandising. Det kan vara inom ekonomi. Det kan vara inom transformation och innovation inom e-handel. Det kan vara logistik för den delen också. Det är en möjlighet även om man går i e-commerce, självklart. Digital transformation, innovation och försäljning och sådana saker som jag pratar om. Vad kommer man beröra för verktyg och plattformar här då? Ja, man kommer självklart beröra olika typer av e-handelssystem även här. I mycket större utsträckning än vad man kanske gör i e-commerce logistiker i det fallet då. Betalningsplattformar. Man kommer självklart beröra väldigt mycket digitala medier. Allt från sökmotorer, sociala medier etc. etc. Mycket analys och konvertering. Alltså hur flyttar vi besökaren till kund? Hur får vi kunden att vilja handla hos oss? När kunden har handlat, hur får vi kunden att komma tillbaka och bli en återkommande kund till exempel? Och sådana delar. Och mycket är ju så här att inom den här branschen så jobbar man mycket med i projekt och agila processer och sådana saker. Så projektplanering och kunna liksom jobba i projekt för att driva utvecklingen och affärsutvecklingen framåt är en central del av e-commerce manager också såklart. Yes, jag hoppas vi ska säga det. Fått lite frågor. I och med digitaliseringen, finns det planer att på framtiden utföra dessa utbildningar via distans? Det ska jag komma till. Jag ska berätta om det snart. Innan dess, jag vet att jag pratar lite länge, så ska jag försöka mig på en jämförelse med innehållet i utbildningarna, för det kan vara intressant för er att veta hur mycket av de olika ämnena finns det i den här utbildningen. Och då har jag försökt på mig att göra en jämförelse ämnesmässigt och kursmässigt i det fallet. Och då jämför jag de digitala utbildningarna tillsammans och jämför e-commerce-utbildningarna tillsammans. Även om det finns områden som överlappar de här utbildningarna också. Och då kan vi se om vi tittar på de tre första graferna här som är marknadsföring, affärsmannaskap. Marknadsföring eller digital marknadsföring, digitala medier och digital analys. Så kan man se mycket tydligt att marknadsföring och affärsmannaskap, det är en central del av både digital marketing och digital analytics specialist. Tittar vi på digital marknadsföring så är ju det en jättestor del av digital marketing självklart och en väldigt liten del av digital analytics. Och på digital analys och konvertering så är det nästan tvärtom. Det är mycket, mycket, mycket mer digital analys och konvertering inom digital analytics än om digital marketing. Webbteknik, alltså att förstå den digitala tekniken som är flera kurser i utbildningen. Så är det mer teknik i digital analytics än vad det är i digital marketing. Och det är för den digitala analytiken behöver lite djupare kunskap i den tekniska delarna än vad den digitala marknadsföraren behöver i det fallet. Men båda utbildningarna innehåller ju de här områdena. Ekonomi och juridik är någonting som innehåller båda utbildningarna där digital marketing går lite djupare in i de delarna. Tar vi projektledning, konsultation, affärsutveckling och de delarna så innehåller båda utbildningarna nästan ungefär lika mycket av de här olika faktorerna helt enkelt. Tittar vi på våra e-com-utbildningar då. Och titta lite på samma ämnen här, marknadsföring och affärsmannaskap. Så det är en central del av de här två utbildningarna också, såklart. Tittar vi på digital marknadsföring så är det en digital och digital analys och konverteringsoptimering. Så är de en central del, en stor viktig del av e-commerce manager också. Men nästan berörs inte alls inom e-commerce logistiker. Och det är ju för att logistikerna går in inom ett helt annat område, inte helt annat, men inom ett annat område inom e-com i det fallet. Ekonomi och juridik, ja, innehåller båda utbildningarna nästan ungefär lika mycket. Och projektledning, affärsutveckling då, som är en central del i e-com-utbildningarna, innehåller ungefär lika mycket. Medans e-commerce manager i det här fallet och faktiskt går lite djupare och lite mer bredare än vad logistik gör i det här fallet. Då. Tittar vi på lite e-handelsspecifika kurser och ämnen som ändå då e-com-utbildningarna innehåller. Så har vi liksom hur mycket e-handel, digital försäljning innehåller utbildningarna. Och där ser vi att ja, men det gör båda utbildningarna. Medan e-commerce manager gör det i en större utsträckning. Eftersom de kommer jobba med försäljningsdelen av e-handeln mycket, mycket, mycket mer.
Tittar vi på internationell handel, alltså vi pratar export och import och alla sådana saker, så går logistikerna djupare inom de områdena av förklarliga skäl att de jobbar med produktkedjan helt enkelt på ett annat sätt än vad kanske e-commerce manager gör. Och tittar vi e-handelslogistik, ja, e-handelslogistik är en del av e-commerce manager. Det är en specifik kurs inom de delarna. Medan det är självklart en väldigt, väldigt central del av e-commerce logistikutbildningen i det här fallet. Så lite jämförelse för att ni ska förhoppningsvis få en liten mer guidning på vägen helt enkelt då.